Längre, eller vadå? Får vi inte stå här? Är inte det här allmän plats längre eller? Är det jobbigt när lagarna gäller eller? Om vi ber er åka nu med grann. Varför skulle jag göra det här när ni sitter på min jävla kamrat i den där jävla bilen? Och så vill ni att jag ska gå härifrån bara för att... Men den följer steg upp i skuren näs i sving. Fan! Vad sa du? Kan jag vara för nätisvingar? Den följer steg upp i näs i sving. Skulle jag vara det? Men danska kurser i helvete! Upp i skuren näs i sving! Så. Men gå undan då! Rör mig inte då! Jag ska spika så gå undan. Ja, det vill jag. Jag har tyckt om det här. Nej, men säg upp dig då för men, helvete. Men säg upp dig då. Men du, va? Vem tar hand om dig i vardagen tror du? Fy fan. Ni fångar våra vänner i tunnelbanan i Stockholm till exempel. Det är jävligt. Jag tar jag i tunnelbanan i Stockholm tror du? Nej, men du jobbar på samma jävla ställe! Samma sisten, du skiter den sisten i jäveln! Vad sa du? Du skiter den sisten i jäveln! Nej, det är jag inte. Jävla nazistgrupp! Hur många som helst har sänd er? Beskydda då! Rätt beskydda den demokratiska ordningen! Det är som en folkgrupp! Breivik! Dagens polis! Skydda våra barnens hitler! Skydda dagens polis! Skydda morgondagens Hitler! Själv på gatan, varsågodan! Dags att gå den riktningen! Ja, kör en gång!